Hur skulle man gå då? Jag vet inte. Ja, men jag. Är jag röd eller blå? Det är röd, tror jag. Vem är vem? Jag vet inte. Ja, jag är blå. Ja. Det är skadligt. Hur vet man hur Vad fick jag? Jag är inte med på att man ska stanna. Nej, Det är säkert skitbra. Hur kostar det här typen? Tryck 1.